Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Jag är också författare till boken 3D-grafik med Blender och jag lägger en länk till boken i videons beskrivning. Det här är en genomgång av kapitel 14 i boken där vi använder Compositing för att styra en rendering. I det här avsnittet ska vi prova att använda noder för att ändra utseendet på renderingen. Videon är gjord med Blender 4.2 LTS. Öppna scenen med lysande material, den som heter UCN Geometry.Blend, som vi använde i kapitel 12. Ändra arbetsyta till Compositing och kolla så att alternativet Compositing är aktiverat. Aktivera alternativet Use Nodes och rendera scenen med Cycles. Lägg till en Color Balance-nod med Shift A, Color, Color Balance. och Dra in den så att den ligger mellan Render Layers-noden och Composit-noden. Håll in skift och kontroll och vänsterklicka på Color Balance-noden. Då skapas en viewer nod Visa viewer noden antingen genom att öppna en image editor och välja viewer nod i den. Eller genom att aktivera backdrop. Du kan också prova att titta på scenen i 3D-vyn med Compositing aktiverat. Och prova att justera färgerna i Color Balance-noden. Lägg till en Blur-nod, då är det Skift A, Filter, Blur. Lägg den före Kolla balansnoden noden och justera värdena i Blur-noden. Ställ X och Y till 10. Vi ses i nästa video. Tack och hej!